För det. Varför kom jag hit? Det var ju fan losers lane alltså. Nice. Nice. Ja. Oh, hade han inte haft chillbar kanske? Ja. Nej, våran Kate han. Oh my god. Oh my god, nu. Nu kommer vår mitt lag här. Så ja. Alltså. Var med Ludens. Wow, ja, det var Ludens alltså. Ludens typ. Jag köper det. Åh, nice. Oh. Han ultan där också. Jag kanske kan dra oss han. Stod och vänta va? Ja.